Ja, välkomna tillbaka. Knän är en känslig punkt på kroppen och skadar man knät som där hela kroppstyngden vilar, då är man illa ute. Dan Ekborg bjöd jag in för ett år sedan och han kom i sista minuten kan man säga till läkaren och fick en sån här protes som jag håller i handen inopererad, en ganska tung grej. Och nu har det gått ett år, Dan. Välkommen hit. Tackar, tackar. För nu har du en sån här, fast större, i ditt knä. Du har med dig din kirurg, ortoped, Carl Eriksson. Välkommen, du var här också för ett år sedan. Och sen har jag bjudit in Micke Angres, vår tränare, för att man kan ha mindre grejer som jag råkar ut för också. Och träning är ju viktigt i vilket fall som helst här, inte minst för dig. Så hur har det här året varit då? Med den här mojängen i ditt knä? Ja, det har varit ett slit. Det var ett slit efter operationen. Sen typ, man får ju väldigt, väldigt ont. Sen är det ju... Man har ingen aning om hur ont man får. Efter när morfinen släpper så är det liksom... Och hoppa. Och sen blir man ju handikappad. Man måste ju... Ja, lita på att människor hjälper en till affär fram och tillbaka. Och... Men det här är precis kort efter. Men du var ju handikappad redan innan. Det var ja, väldigt handikappad. Så jag grät ju när jag spelade teater av fel anledning på fel ställen. Annars kan det vara nyttigt med skådespelare som gråter, men inte... Du grät på fel ställen. Ja, det blir lite dåligt. Ja. Artros ska vi säga att det var som delvis, eller ganska stor faktor i att det är genetiskt, va? Ja, det finns en rätt stark koppling till genetiken där. Och då går ju till slut benen på varandra istället för den här hinnan, är det så? Ja, precis. Man brukar man sliter bort brosket, som är alltså glidytorna. Så man kan säga att när allt brosk är borta, då går man på fälgarna, då blir det ben mot ben. Och det känns ju att det gör ont. Ja. Du, ska vi titta, vi ska varna tittarna för bilder, men vi kan titta på en lite rolig bild först där du faktiskt är vaken, där man lossar ditt ben. Alltså, du är där är glad och har fått förmodligen lite morfin. Ja, jag tror att mina ben ligger raklånga där. Men just är det så att du är amputerad eller kort ögonblick? Nej, jag tror att de är så här. Jag tror att de är sittande, därför när man får ryggmärgsbedövning så sitter man upp. Aha. Och då inbillar man sig att ja, vad konstigt, de gör någonting där borta, för mina knän är ju här, men det är de inte. Nej. Utan de är där. Man har ett minne som säger att de är. Så det var man lossar man benet. Nej, det såg jag framför mig att det liksom låg på sidan om där under benet. Nej. Utan man öppnar fram till på framsidan av knät så, och sen så liksom viker man upp mjukdelarna som en bok kan man säga. Så själva skelettet blottlägger sig och så har man ledbanden åt sidan och musklerna åt sidan, så man håller undan det med speciella hakar så att man kommer in på skelettet. Och så jobbar man utifrån det då. Man såg av den nedersta delen av lårbenet och den översta delen av underbenet, det som är själva knäleden. Så ersätter man det då med konstgjorda leden. Och den här är jättetung. Och det här är en kvinna. Du har en grövre modell i dig förmodligen. Ja, du har en större storlek än vad det är. Det finns olika storlekar då, beroende på hur stora knän man har. Och då läggs den här. Vi kan ju varna er där hemma, för en del tycker inte om såna här bilder. Och då har vi ändå valt en bild som vi tyckte var lite mer från distans. Men här är ju då hur du har öppnat knät. Ja, precis. Ja, och sen så lägger man in den här protesen. Ja, man sätter in den och cementerar fast den med ett sorts tvåkomponentscement kan man säga. Aha. Så att det ska sitta starkt och stadigt. Och det stelnar på 10-15 minuter. Ja. Och sen började det här... Väldigt viktigt arbetet med rehabilitering. Du har tränat jättemycket. Ja, man tränar väldigt mycket efter för att komma igen. Och utan den hjälpen så hade det aldrig gått faktiskt. Det gäller ju hela kroppen framförallt, men det är så svårt. Man tänker det är ungefär som att börja cykla igen. När du ska börja gå med det här. Ja, det är som jag, när man ska börja, för att man får lära sig igen. Musklerna är ju då, vissa muskler är ju avkapade, vissa andra, och nerver har inte hittat tillbaka till sina. Så att man försöker få upp rörlighet, få det rakt och sen så få böja upp det så långt det går. Det går ju inte längre än till, vad är det, 30, många procent? Ja, du har nog riktigt bra, jag tror att du har 125 grader eller någonting sådär i ditt knä, 130 grader. I böjlighet.
Men hur lång tid tog det då? För du var ute och gick med stavar har jag sett. Ja, nu gjorde jag det. Jag gjorde en sån idiotgrej för några veckor sedan. Så att jag tänkte mig att nu ska jag ta igen efter. Precis som alla andra efter nyår. Nu kör jag fullt. Nu kör jag fullt ut och så upp för backar med sån här. Och då fick jag istället en rygg så jag slet upp någonting här. Så att, nej, men det är så. Man vill ha allting gjort. Man vill att det ska gå så fort. Men det här går inte fort. Nej. Det här rehabilitering, det tar tid och det måste man ha tålamod. Det måste man. Men nu har det gått ett år och du står på scenen. Hoppar, Oscars, dansar, sjunger. Ja. Nypremiär. Sjunger är inte så svårt med. Nej, men det hade du aldrig kunnat göra om du inte hade gjort det. Nej, och framförallt inte om vi inte hade jobbat hårt på sjukhuset. Med att komma tillbaka. Mm. Här ser man... Ja, det ser ju prima ut det där. En prima ballerina, ja. Men det var ju så att, det var väl du, Kalle, som sa att du kommer inte kunna göra de här sakerna om du fortsätter länge till. Alltså, då är det... Utan operation? Nej. Nej, du hade ju svårt att göra dem redan innan. Så att nej, du behövde nog opereras. Du hade nog rätt indikation och det var nog rätt timing att göra det, tror jag. Du sa också att du var... svår att vara med för du hade så ont så att det gick ut över ditt humör. Ja, det är ju så att som alla andra människor så är det ju så att har man ont så är man inte glad. Och folk som vinner högsta vinsten på lotto, 15 miljoner och har magsår, de kan säga, åh vad kul, tack så bra. Jag menar, man blir inte gladare än så om man i en sån situation. Mm. Humöret är ju, det blir så, det är mycket lättare. Mm. Så idag är du en glad kille? Ja, jag är så glad. Nej, jag tror att jag är en ganska glad kille överhuvudtaget. Du har ju mycket humor, det kanske har klarat dig genom många av de här grejerna. Ja. Man blir ju påverkad av smärta, det sätter sig på hjärnan och humöret och allting. Det har jag tänkt många gånger om man har kortvarig smärta. Mm.